I B-uppgiften så får jag veta det att en väteatom har radien som är 5 gånger 10 upphöjt till minus 11 meter. Så jag tar och skriver det. Se så att pennan fungerar. Väteatom. Radie. 5 gånger 10 minus 11 meter. Sådär. Sedan så får jag veta att kärnan har en radie som är ungefär 10 upphöjt till minus 15 meter. Sådär. Hur stor blir atomkärnan om vi förstorar atomen till en fotbollsplans storlek? Och då måste jag veta hur stor en fotbollsplan är. Och då ger jag mig ut på internet igen. Och så sen går jag in på FIFAs hemsida. Och där ser jag någonting väldigt intressant. Att en fotbollsplan är inte helt bestämd, utan fotbollsplanens storlek kan variera ganska mycket. Så är ni intresserade av fotboll så gå gärna in och titta hur stor en fotbollsplan kan vara. Men om man spelar internationella matcher så ska fotbollsplanen ha en längd som är någonstans mellan 100 och 110 meter lång. Och bredden på en fotbollsplan ska vara någonstans mellan 64 och 75 meter. Så jag antar då att fotbollsplanen är 100 meter. Och anledningen till att jag antar att fotbollsplanen är 100 meter, det är bara för att det blir enkelt att räkna. Och det jag nu gör det är att jag tittar och ser då hur stor blir atomkärnan om vi förstorar atomen till en fotbollsplan. Och det jag gör då det är att jag tittar på hur stor är kärnans radie i förhållande till väteatomens radie. Så jag har alltså kärnans radie dividerat med väteatomens radie. Så, och kärnans radie var 10 upphöjt till minus 15. Och väteatomens radie var 5 gånger 10 upphöjt till minus 11. Och om jag utför den där beräkningen så får jag 2 gånger 10 upphöjt till minus 5 gånger. Så. Så jag ser det att kärnans area är väldigt liten i förhållande till väteatomens radie. Om nu väteatomens radie blir 100 meter, hur stor blir då kärnans radie? Så då tar jag då 100 sen då. Och multiplicerar med hur stor andel den här kärnans radie utgör av hela väteatomens radie. Alltså 2 gånger 10 upphöjt till minus 5. Och då får jag det till 2 gånger 10 upphöjt till minus 3 meter. Och 2 tusendelar av en meter, det är detsamma som 2 millimeter. Så förstorar jag väteatomen till en fotbollsplans storlek, eller förstorar radien hos väteatomen till en fotbollsplans storlek, så kommer kärnans radie att bli 2 mm. Så svar, kärnans radie.